Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa massor utav nyheter, eller massor är det inte, men det är en del nyheter ifrån Charlotte Tilbury. Och då tänkte jag att vi passar på att göra ett full face Charlotte Tilbury. Jag har ju då, om ni undrar vad det är som låter, det är min stackars hund som har det jobbigt. De har ju släppt nya flytande rouge i 4 färger, jag har köpt alla 4. Jag har också fått så många förfrågningar om att vi ska testa de här hypnotizing pop shots. Och jag tänkte att jag ska göra en enskugge ögonlook liksom, bara över hela locket. Väldigt enkelt men väldigt effektfullt. Samt så har de också släppt för ett tag sedan en highlighter som inte jag har testat, som jag tänkte att jag skulle använda. Utöver det så kör vi full face Charlotte Tilbury. För ett tag sedan så släppte de ett nytt puder till ansiktet, och det har jag använt ganska mycket, men jag tänkte att jag kan lika bra, jag har inte recenserat det här på YouTube tror jag, så jag tänker att vi gör det idag. Så nu hoppar vi in. Glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhet eller gillar att titta på skönhetsvideor. För det är min grej och jag gör det väldigt, väldigt, väldigt mycket, om jag får säga så myself. Nu, smink. Eftersom jag ska göra någonting väldigt enkelt på ögonen idag, så tänker jag att vi ska börja med ansiktet för en gångs skull. Och jag börjar med, det syns ju inte ens vad det är på den här, men det här är Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter. Jag använder den här oftast i färgen Fair 1. Och den här har ni säkert sett över hela internetet. Men det här är alltså en lystergivande, vad ska man säga, lystergivande skimrig multiprodukt som man kan använda som primer, man kan använda det som highlighter, man kan använda det som lite foundation. Jag skulle inte säga att man kan det, men många använder den typ som en, ja men någonting med lite täckning. Som du ser är det i stort sett ingen täckning, men man får en helt fenomenal lyster av den här, fenomenal lyster utav den här, som jag absolut älskar. Det är verkligen hands down en av marknadens finaste flytande highlightande produkter tycker jag. Jag bara drar ut det, man kan också göra det med fingrarna, men jag får lite ick av att kladdig om fingrarna, så jag kommer vara skimrig hela kvällen, så jag ska iväg, så jag tänkte att jag inte skulle bli klibbig och klabbig. Vänta ni bara, om 2 steg har jag väl kladdat ner hela händerna med smink, som ni förstår. Men kolla här då, vilken skön lyster, eller? Den är verkligen som inget annat, och det är verkligen en multiprodukt. Du kan verkligen använda det som en highlighter, som en väldigt mjuk highlighter om du till exempel inte har någon bas. Du kan blanda i den i din foundation, du kan använda den under foundation. Alltså, den är otroligt fint. Nu för tiden så finns det ganska mycket dupes utav den här, men det finns väldigt mycket dupes som är väldigt lik den här, men inte som är identiska med den här. So, I really like that for us. Foundation eller? Charlotte Tilbury har ju flera stycken foundations. Jag gillar verkligen deras Airbrush Flawless Foundation också, men jag tänkte att vi ska använda den här. Ett, för att jag har färg i den här som jag tror matchar mig rätt bra nu. Det är inte så länge sedan jag kom hem från Thailand när jag spelade in den här videon. Ni har precis fått hela vloggveckan nu med Thailands vloggarna, så ni vet ju att jag har varit iväg. Gud vad min lilla hund ser orolig ut. Jag puttade igen dun lite för att jag har ismaskin och sånt igång, men han han tycker inte om det när det är stängda dörrar och så, alltså roligt. Men i alla fall, det här är deras Beautiful Skin Foundation och det är deras senaste foundation. Och jag tycker skitbra om den här. Jag har 1 neutralt och 3 neutralt. Jag tror att jag får blanda de här lite. Jag tror jag tar 1 pump utav 1 och 1 pump utav 3. Ska vi se lite hur det känns på huden. Ja, jag tror att det här kan bli ganska bra. Jag gillar den här, den är betydligt tjockare i konsistensen än vad man kan tro av en produkt som ska vara ett så här beautiful skin, luminous, radiance och så. Den har också mycket högre täckning än vad man tror att den ska ha, men den är fantastiskt vacker. Det är ingenting för den som inte vill se jättelystrig ut, för den är väldigt, väldigt lystrig. Jag använder en beauty blender, en original beauty blender. Tror inte Charlotte Tilbury har några egna verktyg alls faktiskt. Någon enstaka pensel kanske? Nej. Jag vet inte, jag äger typ det mesta från Charlotte Tilbury. Det är ett av de bästa märkena tycker jag. Kvaliteten är sjukt bra, men det är ju dyrt alltså. Men man får verkligen högkvalitativa produkter när man handlar från Charlotte Tilbury. Men det är mycket fokus på lystrig makeup, det är mycket fokus på, ja men ni vet, mjuk makeup, eller vad man ska säga. Det är inte så färgglatt, det är inte så sprakande så, utan det är väldigt mjuk makeup.
Så här ser den alltså ut på min hud. Och som sagt, jag tycker att den är superfin. Den har väldigt mycket mer täckning än vad man kan tänka sig. När man läser den här då så står det ju typ, jag ska se om det står något på den här, ja. Charlotte's Beautiful Skin Foundation for your best health, healthy looking skin every day. Och om man inte gillar den lite tjockare konsistensen så har jag flera gånger blandat ut den med till exempel dagkrämen och så. Super super juicy. Jag tycker jättemycket om den här. Alla älskar den inte. Jag tror verkligen att den här är mer för torr till normal hud. Alla som är lite kombo, lite oljigare brukar inte tycka om den. Skål! Jag ska iväg, när jag filmar det här idag, så ska jag iväg och fira en vän som fyller år. So that's why I'm getting snatched. Concealer it is. Det här är deras senaste concealer också. Det är deras Beautiful Skin Radiant Concealer. Den här har jag i 3.5 Fair. Och jag kommer att lägga den här även som ögonskuggsbas idag. För att jag ska använda så lite ögonskugga. Så jag går inte in med ögonskuggsbas direkt. Utan jag känner att concealer räcker. Annars föredrar jag ju alltid ögonskuggsbas, men så, jag har väl ingenting annat som jag behöver täcka i ansiktet, tror jag. Den här är ju ungefär i samma färg som min hudton, eller som den jag har blandat till. Så jag känner inte att jag behöver lägga den på flera ställen i ansiktet. Kolla bara. Ja, den här är jättefin. Den här är också lite så här, precis som foundation då, det är ju från samma range med. Lite mossig nästan, ganska tjock i konsistensen, men den har jättefin täckning, den sitter jättefint hela dagen. Och samma sak här skulle jag säga, anledningen till varför den är lite tjock är att den har väldigt mycket näring i sig. Alltså ska sitta väldigt fint på torr hud, och jag har ganska mycket aktiva eksem just nu på mina ögonlock. Och jag tror att det är väderomslaget, för alla mina eksem på hela kroppen har ballat ut efter vi kom hem från Thailand. Men den lägger sig superfint på dem och så, utan att det liksom, ja men utan att det blir fult. Eller vad man ska säga, utan att det blir torrfläckar. So that's really pretty, I like it a lot. Så att, personligen, Beautiful Skin, definitivt superbra. Några av mina mest använda produkter från Charlotte Tilbury. Men, mer för torra människor än för superoljiga människor. De har ju alla sina wands, ni vet, highlighter wands, gloss, eller vet du det, blush wands och contour wands. Jag har använt dem 1000 gånger, det är några av mina mest älskade produkter. Alltså ni kanske har sett förut, det ska se här. Så har jag att mitt hår ser lite koko ut, jag har inte borstat ut dem än. Den här är bra sliten, kolla den här ser ut, den här är snart slut. Den är bra, it's a lot. Det här är alltså Hollywood Beauty Light Wand Easy Highlighter i Spotlight. Och den är, och den är fin, verkligen. Jag kommer också, jag vet att jag alltid brukar få mycket frågor om vart man kan handla Charlotte Tilbury och så. Man kan handla på deras egna hemsida, och sen så finns det på massa olika andra ställen. Jag länkar alla som jag känner till här nedanför som ni kan beställa från, men jag beställer ofta ifrån deras egna hemsida. Men då, eftersom jag har de här nya flytande blushen som jag tänkte att vi skulle testa, så använder jag en cream bronzer först. Det här är alltså, vad fan heter den här? De har så jävla långa namn. Beautiful Skin Sunkissed Glow Bronzer. Och det här är 2 medium. Jag tycker egentligen, vanligtvis i alla fall, att den är lite för mörk. Den är ju, den heter ju medium, så jag förstår varför det är det. Men den ljusaste som jag också har, borde jag kanske visa den också så ni vet vad jag menar, så den är så jävla kall. Och det tror jag att många tycker om. Ser ni här, i kallhet, skit i mörkhetsläget. Kolla vad kall den ljusa är. Och det tror jag att många tycker om, för de vill inte se orange ut. Men personligen så ser jag död ut att använda typ en kontorfärg över hela bronzingområdet. Så då använder jag hellre medium, men håller mig då lite håller jag mig hellre på medium och använder lite mindre. Jag använder svampen igen, rakt på. Jag lägger ut den lite grann först. De är inte jättepigmenterade, men jag är väldigt lätt på handen, just för att medium är lite för mörk för mig. Nu är det ju lite bättre då, eftersom jag är lite solbränd. Notera dock att jag blir ju alldeles speciellt mycket solbränd, för att jag använder solskydd religiöst. Men ja, fan, den här koftan blir, när jag rör mig, jag vet inte om det är när jag vänder mig och så, den dras upp lite, I don't like that. Annars älskar jag den här, det är såklart monkey. Men jag tror att det är för att jag gör mycket så här, förstår ni? Jag vet inte. Jobbar i alla fall in bronsen över hela
mitt ansikte. Och som sagt lite, ni ser jag har inte ens täckt hela svampen, utan lite lite i taget. Och så väldigt lätt på handen när ni har en lite för mörk. Men den här är i alla fall superfin. Jag tycker att de är lite lite för stora. Det tycker jag om deras vanliga bronzer också, som för övrigt, och, alltså deras vanliga menar jag puderbronzer, som för övrigt är så fina. Men ja, vi får se. Here I am alltså. I'm back. Back again. Charlotte Tilbury gör verkligen, alltså jag gillar nästan allt de någonsin har släppt. Om det är värt prislappen, det kan inte jag avgöra. Det måste ni avgöra själva vad ni tycker är värt en prislapp för smink. Men generellt med Charlotte Tilbury tycker jag att det är värt prislappen. För att de är så jädrans bra. Skapa in och testa den här lilla blush wanden då. De här heter alltså Pillow Talk Matte Beauty Blush Wand. Och de kommer i 4 färger. Det är Peach Pop, Pink Pop, Pillow Talk och Dream Pop. Jag tänker att vi tar ut dem allihopa. Ni har kanske redan sett en liten swatch-video på min Instagram. Annars ska jag göra det senare så ni kan få se alla färgerna på. Idag kommer jag bara testa en, men jag kommer... de är så fina. Jag älskar förpackningarna, de är så snygga. Eller ska att de har lagt färgen på utsidan av tuberna. Så här ser de alltså ut. Nej. Innan jag väljer vilken färg som jag ska använda, så ska jag bara öppna de här som vi ska ha på ögonen. Det här är alltså Hypnotizing Pop Shop Easy Color to Make Your Eyes Pop. Och jag köpte 2 stycken random färger. Ganska mycket var slutsålda när jag beställde. Men jag tänkte att jag skulle... jag köpte i alla fall 2. För att det är svårt att chansa på en liksom. Och de här ska tydligen vara helt vansinnigt fina. Och jag ska bara välja vilken jag ska använda eller så. Innan jag väljer färg på kinderna. Herregud vad söta. Det här är alltså singelskog och kolla vad fina. Så allt är så jävla lyxigt. Okej. En typ rosa, rosé, bronsig. Och en... jag vill ha den här på mig. Okej. Eller ska jag ta båda? Jag kan ju försöka göra en liten gradient. Ja, jag ska i alla fall använda de här. Och då kan jag... jag tror att jag kan använda nästan vilken färg på kinderna som jag vill. Vi återkommer till de små strax. Men de ser så fina ut. Jag tror att jag tar... pillotak eller... jag tror att jag tar pillotak. Eller ska jag ta Peach Pop? Nej, jag tar pillotak som jag tror är den som är lite kall. Det man gör då är att man tar av de här. Ni ser den här. Snurrar on. Oj, den var mycket mörkare än vad jag trodde. Och så stäng av den också när ni inte har, när ni inte ska använda den. Okej, det gör ingenting att den var så mörk, för den var inte så jättepigmenterad. Oj, vilken fin färg på min hudton. Svårt att tro att de här skulle passa på någon med lite mörkare hudton. För att de är väldigt lågpigmenterade, men på mig, wow. Såg ni vad lätt det där bländade ut, eller? Shit på mig, sorry. Fan vad den här skjortan, jag tror att den här är lite för liten i armarna på mig. För att den åker bak hela tiden. Här ska bli tokig att använda om jag går härifrån. Jag måste se hur mörk den här är. Det här heter alltså, det här är den som är typ röd, som heter Dream Pop. Oj vad fin, den var dock inte så mörk i förpackningen. Ja, den här kanske någon med en lite djupare hudton än mig skulle kunna ha. Luktar ingenting. Jag vet inte, jag är lite små... Inte snuvig direkt, jag bara har nyst lite nu på eftermiddagen. Jag tar bara med en micellärvatten nu och ser hur lätt de är att ta bort då. Ingen direkt stain så. Det var lätt att ta bort, nu lät jag inte den sitta så länge men...
tveksamt att de här skulle passa på någon som är mycket mörkare än mig. Lite mörkare, kanske till någonstans en true medium eller så. Men jag tror inte att de här är för någon med en speciellt mjuk hud, eller mjuk, mörk hudton. Och jag kan säga att jag tror, utan att vara helt säker nu, Charlotte Tilbury's Foundation, alltså Beautiful Skin, de tror jag kommer i ganska mörka storlekar, eller storlekar, du vet, nu är jag trött. Lite stressad, du vet, det går bra nu. Jag tror att de kommer i ganska mörka färger, så det blir man ju lite besviken i alla fall. Med det sagt, den här på mig är ju en, ja, det är en dröm. Det kan vi lätt säga att det är. Jäkla fint. Concealern har såklart lagt sig. Det ska vi ju blända ut nu när vi ska sätta det. Var det alla krämprodukter för ansiktet eller? I think so. Då brukar jag alltid nu bara, jag har börjat med det nu. Nu sätter jag mitt ansikte. Det här är setting spray från Charlotte Tilbury. Jag beställde en ny nu också. För min var nästan slut. Och jag gav, alltså jag hade så här mycket kvar typ. Och jag gav den till en av mina vänner som gärna ville testa den här. Och då, när jag ändå hade köpt en ny. Men, oj. Ja, nu så. Den här är bra. Den är riktigt bra. Men jag låter det torka in lite i alla fall innan jag går in och sätter ansiktet med puder. Okej, jag tror inte att Charlotte Tilbury har ett löspuder, i sådana fall har jag inte testat det. Men ni vet ju att jag älskar deras Airbrush Flawless Finish Complexion Perfecting Micropowder. Ni hör ju hur jävla långa namn det är. Och det här är ett helt fantastiskt puder, du vet, det här är typ kanske åttonde sånt här puder jag har eller något sånt där. De här är så jävla bra. Alltså wow. Snälla Charlotte Tilbury, sponsra mig med fler såna här. Så bra. Men de släppte ju då också den här vita som heter Airbrush Brightening Flawless Finish. Och jag har den som heter Fair Medium. Och det är alltså ett, det har ljusreflekterande grejer i sig. Till skillnad mot den här då som är matt eller ish matt. Inte tvärmatt. Och jag har använt den här, inte mycket men en del, och jag tycker om den, jag älskar den inte lika mycket som originalpudret, men jag tänker att jag kan använda det. Det jag gör är att jag använder en puff och så jobbar jag in det lite i den här och sen knycklar jag in det så att man inte får så mycket, utan den ger ifrån sig lite, lite då och då. Och nu kommer jag sätta både på ögonen och under, alltså runt hela ögonområdet kommer jag att sätta då med pudret, fokus på under, men jag sätter även lite över, eftersom vi inte direkt ska ha så mycket ögonskugga idag. Och det tycker jag är väldigt kul med Charlotte Tilbury ändå. Och varför jag tror att många tycker om det, det är för att produkterna är väldigt användarvänliga. Och det är väldigt svårt typ att göra fel, eller vad man ska säga. Som ni ser typ nu när jag sätter mig puder, så är min eksem pretty much crazy på mitt vänstra öga. Lite grann på mitt högra också. Och det visste inte jag, det vet inte jag när jag hade sist. Det måste vara väder omslaget efter Thailand, men I'm not sure, men alltså den här basen är ju, om jag får säga så själv, dödlig. Jävlar. Den här bronsen dock, eller vad heter det, rouget menar jag, är ju dock ganska jävla mjuk, alltså jag hade kunnat tagit ganska mycket mer. But I will try them some more. Men alltså den är jättefin, den var ju så lätt att blända ut och den ser ju kanonfin. Jag vet dock inte så mycket, de heter ju då, de här ska ju vara matte beauty blush wand. Och jag tror att matt egentligen, aj, jag fastnade i örhänget. Jag tror att, aj vad ont det gjorde i mitt öra. Jag fastnade i det, jag drog som fan. Men hur som helst så, de gamla formulan är ju, eller den andra formulan är ju skimrig, det är inte den här någon vis. Jag skulle ha kallat det typ mer ett cream blush eller så, förstår du? Att det är för mig krämfärgat, eller vad man ska säga, finishen är kräm. Jävla ont det gjorde när jag slet i mitt öra. Aj, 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 jag är en sån bölig dam. Nu är frågan, jag tror att jag gör highlighten och det efter att jag har gjort ögonskuggan. Då är frågan då bara, nu kan jag swatcha de här då. Alltså förpackningarna är ju helt sjukt fina. Så här ser de alltså ut då. För övrigt färgen är då Pillow Talk och Diamond Eyes. Åh! Oh! Åh oh, jävlar vad fin! Oj, jävlar! Okej. Okay. Nu förstår jag. Åh! Oh my god! Men alltså, okej, jag har sett så jävla många TikToks med det här. Och jag tänkte, men hur fina kan de vara? Det är bara en skimmerskugga. Hell no. Jag får ta lite mer micellärvatten här, vet ni. Så jag kan få bort, vet jag. Kladdar så förbannat jag.
när jag sminkar mig. Jag bara ska ta lite här, göra lite där. Får gå och skrubba mig rent sen. Men oh my lord, nu är bara frågan. Hur och med vad och vilken ska jag applicera? Okej, typ alla mina penslar är skitiga. Jag fattar inte hur jag hinner med det här. Jag tror att jag kommer ta båda. Jag börjar med att ta en platt pensel. Det här är från en gammal Urban Decay-palett har jag kommit fram till. Och den är fantastisk. Jag har använt den här flera år. Den är så bra. Okej, det här är inte en formula som plockar upp fint med borste. Kolla vilken skillnad på fingrarna. Men jag har ju naglar. Vet du vad, jag tror att jag gör så här över hela locket. Sen lägger jag lite utav den andra i mitten. Förstår ni, som ett litet halo eye. Lätt med de här jävla klorna heller. Jag lägger dem över locket först. Oj jävla vad fin. Jag lägger den över hela locket. Och sen, jag måste byta hand. Alltså de är så krämiga. Och sen kommer jag nog blända ut det med en pensel istället. Åh, jag ser helt galen ut. I love it. Ja, men alltså, shit, helvete. Alltså, jag vill inte vara dramatisk, men ja. Nu tar jag en liten fluffig pensel. Och lite grann bara, ja, den bländar ju så fint. Kolla bara. Okej, jag förstår verkligen varför de här har gått viralt. Gud, du vet, det är ett tag sedan som de här släpptes. Och de gick så viralt, du vet, inför jul och nyår och så. Och sen har de ju då givetvis varit slutsålda. Och nu fanns de då i lager när jag beställde. Men alltså ser ni vad lätt. Kolla vad lätt det blev det där ögat. Kolla nu bara när jag... Tjo. Hej. Det är det sjukaste jag sett. Ska ha lite mer på den här. Okej, det är inte det sjukaste jag sett. Men det är bland det sjukaste singelskimmerskuggan som jag har testat. Jag vet inte sen när. Och de här är inte billiga. Alltså fy fan, de är inte det. Men har ni sett, jag måste ha en större fluffy också tror jag. Bara längst upp. Lite mer bara för att se till att kanten är mjuk. Jag hade lätt kunnat ta bara den här. Men jag måste testa lite av den andra också. Så jag tar lite grann av den andra. På fingret. Och sen lägger jag det liksom i mitten. Oho! I'm excited! Oh my lord! Lord have mercy! Ja, och sen så tar jag då den stora fluffiga bara och fluffar kanterna. Ja, jävlar. Åh, jävlar, jag behöver en slurk i glas. Jag måste se hur det ser ut nära. Det har ramlat ner lite grann under ögonen. Jag skulle antagligen ha gjort min ögonskugga innan basen. Ja, jävlar, svårt att flicka av också. Shit. Ja, man kan ju aldrig vara för skimrig, tänker jag. Jag tar bort det jag kan ta bort. Men ramlar ner ganska mycket, så det kan ni kanske tänka på att om ni brukar göra eran... Ja, men ganska mycket förstånd. Om ni brukar göra eran bas först så kanske ni ska tänka om och göra ögonen först när ni använder den här. Det blev inte så farligt, det är bara några spex. Men alltså... Excuse me? I don't know what to say. Det här kan också, förlåt för mitt ordval, men den här ögonskuggan kan också vilken idiot som helst använda. Utan problem kan vem som helst utav er, inte för att ni är idioter, ni är givetvis perfekta små änglar allihopa, men vem som helst kan blupp, utan problem. Jag brukar då packa på ordentligt på mitt rörliga lock, alltså den delen som rör sig när jag blinkar liksom. Och sen bländar jag upp den så att det syns ordentligt även när jag tittar. Och det funkar på alla... Wow! Jag slänger ner saker på marken, snälla Margareta. Fuck, nu behöver jag alla dessa skuggor! Okej, nu har jag suttit här i 5 minuter och beundrat min egen skönhet med de här skimmerna på. Men jag tar på mig ett par fransar. Jag har ingen mascara ifrån Charlotte Tilbury just nu. Jag har testat några sedan tidigare, det finns äldre videor, men... Jag har inga just nu. Och de har inga fransar så vitt jag vet. Men jag tar på mig ett par lösögonfransar. Och sen så testar vi highlight en liten läpp. Så nu har jag ett par lösögonfransar på mig. Nu ska vi göra det sista då. Läpp, highlighter. Vi börjar med highlighten. Det här är alltså något som jag aldrig testat innan då. Det är deras Glow Glide Face Architect Highlighter. Alltså ni hör ju på dessa namnet. De är ju helt enorma. Och jag köpte den ljusaste färgen.
Den heter så mycket som Moonlit Glow. Och den här ska ju också tydligen då vara... Oj, sitter den fast? Ja, den är lite så här, men den satt fast. De här är ju allihopa, om ni inte visste det, har ju också ett litet hål här bak på alla Charlotte Tilbury produkter. Man kan poppa upp och köpa refills och sätta i, vilket är jättebra om ni är en vanemänniska som ni vet alltid använder samma produkter. Nu, oj vad den snurrar. Okej, oj. Oj, oj, oj. Alltså fan. Fan vad fin. Okej, det är så roligt att göra Charlotte Tilbury-videor. För att jag gillar genuint det här märket så jävla mycket. Det finns en del märken som typ i mina ögon typ inte gör någonting fel. Charlotte Tilbury är typ ett sånt märke. Alltså alla deras produkter går mer eller mindre alltid hemma hos mig. Och kolla lysten nu. Alltid svamp, hörni. Oavsett vilket steg. Det viktigaste är när det är puder så här. Att man är lätt på handen. Men jag gör alltid det. För att mjuka upp allting. Åh fy fanken. Åh fy fanken vad fin. Okej. Alltså. Så fin. Jag ska bara se hur den är swatchad också. Om ni vill se på handen. Den här är. Den är inte vit. Det är inte en vit. Det är en champagne. Men det är en väldigt väldigt ljus champagne. Och den är jättefin. Avsluta hela ansiktet med lite mer setting spray. Så att det sitter hela kvällen för mig. Och sedan tar jag min lilla. Sån här, den köpte jag i Thailand. Ljuvlig. Jag har haft den här tidigare men jag köpte två stycken i Thailand nu. För att de här är så jävla mycket bättre. Går inte sönder på en gång. Och det här är i trä och inte plast. Så de spricker inte på samma sätt som alla mina gamla har gjort över tid. It was also really cheap. Nu ska vi göra läppar i alla fall. Jag har en läpppenna. Jag har inte jättemycket Charlotte Tilbury läppprodukter. Jag har lite läppstift och lite så. Men jag ska iväg nu och dricka... Och äta lite mat och så. Och då pallar inte jag ha ett läppstift utan jag kör en läpppenna. Som sitter ganska bra medan man äter. Och ett läppglans på det. Det här är Lip Cheat och det här är en liten storlek. Och det här är färgen Hot Gossip. Jag har också några färger till men jag tror att den här kommer bli bra till. Hela den här mycket. Jag tror att det var den här färgen som jag fick i adventskalendern i förra året. Men jag har också några fullstorlekar. Som från början har varit i mitt professionella makeupartist kit för att jag tycker om dem så mycket. Men eftersom jag inte freelancer speciellt mycket längre så har jag pluttat över dem i min privata kollektion liksom. När jag har lagt på en läpppenna, oavsett vilken det är, så tar jag alltid en liten pensel. Och... ett, mjukar upp. Och två, se till att det kommer i alla såna här små springor. Så att det sitter längre under kvällen. Annars kommer det bli som små sprickor liksom. Ljuvlig färg är det här. Hot Gossip alltså. Sen så är det här deras collagen det står inte namnet på hela produkten men det heter typ collagen bath eller någonting. Jag har också några stycken små till men det här är i alla fall i Champagne Diamonds. Och den här är, kolla nu. Det är i alla fall typ som ett återfuktande läppglans. Det är inte riktigt en läppolja. Men jätteåterfuktande. Och det ska jag säga det. Man tror typ att alla läppglans är... ja men det är ett mjukgrund och så. Det är de inte. Men den här är verkligen... lägg ägg. That is sexy. If I say so myself. Nu har jag lite rosa, lite mauve, lite varm läpp. Det går så där nu. Men det ser fint ut tycker jag. Alltså det ser sjukt fint ut. Låt mig bara släppa ut håret, borsta ut mina lockar och lite så ska ni få se hur looken ser ut. Och där är då alltså min färdiga look med Charlotte Tilbury produkter. Vi har lite nyheter, vi har lite gamla godingar men generellt Charlotte Tilbury är ett av mina favoritmärken och de gör otroligt mycket bra. Jag länkar såklart alla produkter nedanför om ni är sugna men... jag har inga reklamlänkar dit men det går jättebra också att handla från deras egna hemsida. Det är inga konstigheter överhuvudtaget. Vad gillar ni looken? I think it's really nice. Jag älskar skimret på ögonen. Det är så jävla fint, verkligen. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hej då!